Jag heter Hanna. Jag är 25 år gammal och bor i Göteborg. Jag jobbar på ett djursjukhus och jag ser fram emot att träffa Simon för att han verkar vara en sjukt jordnära och jävligt härlig kille. Jag kommer att överraska Simon genom att vara skön och glad och positiv. Att vara en del av en sån här stor tv-inspelning känns lite läskigt men också roligt. Att dejta på tv och att dejta en person som dejtar jättemånga andra tjejer känns lite konstigt. Men jag gillar utmaningar så vi får se. Om jag ska vara orolig för någonting så är det att jag ska åka hem till Sverige utan Simon. Att få vara i Sydafrika och få uppleva romantik känns jättemysigt.